Välkomna era idioter. Då börjar vi väl med denna video. Forskare, han dog på grund av inavel. Farao Tutankhamon ska ha dött i en stridsvagnsolycka. 10 människor som gift sig med vanliga människor. Eller fläktar. Idag för 1952 år sedan föddes sångaren och låtskrivaren Thomas Ledin. All affischering utom affischering om affischering förbjuden. I februari dyker hon upp som den mystiska rektorn Adriana Lopez i Leva Nackens filmat Isring av cirkeln. Massage. Läsglasögon. Låt barnen gå av först. Google Translate. Markoolio. Metallica. Rökfritt sjukhus. Rökning är förbjuden. Är din chef ansvarig? Luta dig mot glasrutan tack, för din och vår säkerhet. Men varför i helvete har man satt ej inom citationstecken? Snälla förklara. Ops, posta ej brev på denna låda, den är trasig inom parentes uppbruten. No shit. Akta för tjuvar cykeldelar. Är du nöjd tjuv? Say what? Bild på en jävla trappa. Rullstolscentre. Utförsäljning. Barn. Filen du försöker nå finns inte. Försök att hitta den manuellt. Något hände. Men vad är detta för skit? Men för